handlar om, det är att personer som redan är anställda inom barnomsorgen i regionen och några fristående aktörer som är anställda sedan minst 2 år tillbaka men som faktiskt inte har den formella utbildningen nu ska få chansen att höja sin kompetens och även få papper på den kunskap de redan har i och med att de jobbar i branschen sedan minst 2 år tillbaka. De flesta jobbar heltid samtidigt som de kommer att studera heltid, så det är en jättesatsning man väljer att göra. Efter fullgången utbildning så blir man både barnskötare och elevassistent. Ungefär 6 år har jag jobbat som barnskötare nu. Vad betyder det då att få den här chansen genom jobbet att plugga? Det betyder såklart jättemycket, just att få chansen via jobbet till studier. Det känns som att annars har man sitt jobb och lite bekväm med det och hittar inte riktigt den där pausen till studier kanske på samma sätt. Så det här var ett jättebra alternativ för mig som har känts självklart att hoppa på från första stund. Än så länge funkar det jättebra, tycker jag, för jag jobbar ju heltid och pluggar heltid. Men eftersom jag går den här Hermods på distans så kan jag ju plugga när jag vill, helger och kvällar och ja, lov och så. Så att då får jag lägga upp min tid lite som jag vill själv. Skulle du kunna tänka dig att plugga vidare ytterligare? Självklart har det gett mer smak. Det är just det jag visar att reflektionen kring hur mycket man faktiskt kan och hur mycket man lärt sig under sina års erfarenhet inom yrket. Och då blir man alltid hungrig på att lära sig mer såklart. Så att självklart ger det mer smak. Känner du att du har mer utbyte med dina kollegor nu när du har pluggat, eller? Ja, men det kan jag också tycka att jag har, att man kanske just det att man kanske förstår syftet lite mer och inte kanske är lika frågvis kring allt, att man har lite mer grundkunskaper själv. Och just det här med att kunna bolla tankar och idéer med mina kollegor på arbetstid har ju hjälpt mig otroligt mycket. Vad tycker du är det roligaste med att vara barnskötare? Det roligaste det är nog den här dagliga kontakten med barnen, såklart. Just för att vara en förebild för barnen och att man ser att man har stor påverkan på deras start i livet. Lena, du är verksamhetschef för Region Gotlands förskolor. Hur tycker du att det har märkts att fler barnskötare har fått chansen att kompetensutveckla sig och få formell kompetens? Och det märks på så många sätt. De berättar själva om att det är mycket roligare och kom till jobbet. De har mer energi och arbetsglädje för de ser andra saker. Och kollegor och rektorer vittnar ju också om att de ställer helt andra frågor och är mycket mer nyfikna på olika moment som sker ute på förskolorna.